Härligt sommarväder på Stockholmsstadion när Djurgården tog emot IFK Göteborg. Dryga 10 000 åskådare på plats. Tyvärr så var det några som roade sig med att slänga ut rökbomber. Inte särskilt smart, och matchen försenades med en 7-8 minuter. Men när den väl kom igång så hände en hel del. Här då i 12:e minuten ett fint samspel för IFK, och där är skott till slut av Sobralense. I samspel med Robin Söder och Tobias Hussein, detta i den 12:e minuten. Och knappt 10 minuter senare, dags då för IFKs ledningsmål. Vi ser Stefan Selakovic där, nedtagning och inlägg, och en härlig liten nick där av Sobralense. Ställer Tommy Vaiho i Djurgårdsmålet, och via stolpen då 1-0 till IFK Göteborg, 21:a minuten. Daniel Sobralense gjorde mål i årets första allsvenska match mot Elfsborg. Det har dröjt ett bra tag nu, men här var hans andra, och i 21:a minuten då IFK Göteborg i ledningen inför ett tystlåtet Stockholmsstadion och dess Djurgårdssupportrar. Men de skulle få jubla desto mer då 7,5 minut senare efter den här frisparken, för då är James Keane framme och kvitterar 1-1. Frisparken av Peter Nyman Mikkelsen, och så James Keane gjorde här sitt fjärde mål. Djurgården starka på fasta situationer. James Keane på typiskt brittiskt manér nickar in 1-1. Touchar lite där en Göteborgsspelare och ställer John Albåge. Ytterligare möjlighet då för Djurgården någon minut före pausvilan. Sebastian Rajalaxo får där bollen och går till vänster, och sen lurar han en Göteborgsspelare och sen sätter han bollen i stolpen. Och där var det nära att Djurgården kunde gå till pausvila med en 2-1-ledning. Men det stod 1-1 då inför den andra halvleken, och helt vidöppet då vilket lag som skulle ta kommandot. Det blev Djurgården som hade en stark inledning av andra halvlek. Kan se vi då när Djurgården återerövrar bollen. Och så är det då till slut då på retur Daniel Sjölund som kan sätta sitt första mål för säsongen. Det var i oktober förra året han nätade senast, men nu gjorde han 2-1 i den 52:a minuten. Först är det Kasper Hebeläinen som får till ett fint skott där, och så Sjölund på returen från Albåge. Ett litet chockat Göteborg här nu som inte hann samla styrkorna, för det skulle bara ta 4 minuter innan det blev 3-1 också. Det var den här hörnan som var inledningen till den, och Petter Gustafsson får 2 skottillfällen. Det andra är lite halvt misslyckande, men det blir ju en fantastiskt fin passning fram till James Keane. 2-målsskytt i matchen. Och i den 56:e minuten 3-1 för Djurgården. Och då var det jubel på stadionläktarna. Och 4 minuter såg det ut som att Djurgården hade avgjort matchen, men IFK kom tillbaka i en sista offensiv och skulle få känning. Och ett 3-2 mål här i den 72:a minuten. Kolla in Pontus Farneruds smörpassning fram till Emil Salomonsson och sen Tobias Hussein, skolboken. Tobias Husseins tredje för säsongen. Det låter inte så mycket, men han har ju missat en del, Hussein. Men nu distinkt 3-2 och hopp för Mikael Stare och hans IFK-spelare. 20 minuters spel kvar, och Göteborg satsade allt framåt i jakten på en kvittering. Och i den 90:e minuten skulle det bli så nära man kan komma egentligen ett 3-3 mål. Börja med ett inkast, och sen är det Daniel Sobralense där. Och så en fotparad av Tommy Vaiho som har foten på rätt ställe och lyckas avstyra det försöket. Ser ut som han blir träffad, även om räddningen är fin för Tommy Vaiho, Djurgårdsmålvakten. En möjlighet till då när matchklockan står på dryga 92 minuter. Bara sekunder kvar att spela. Tobias Hussein på ett inlägg från Stiller.
Så nära var Göteborg ett kvitteringsmål, men det ville sig inte. Ytterligare en förlust för IFK Göteborg. 3-2 för Djurgården som passerade fem lag i tabellen. Uppe på 8:e plats, 16 poäng. Göteborg 12 med sina 15 poäng.